Hey you, it's the Rocksteady crew. Rickard ska lära sig dansa breakdance. Men vem är hans lärare? Ni? Ni? Rickard ska genomföra ett nummer som ska visas upp när Big Brother säger till. Vi ska göra ett breakdance-nummer till. Och du ska uppträda sen. Vad fan? Är det någon som kan inte breakdance? Nej, vi säger vad man ska göra. Får se vad det kan för någonting. Står du i Atlanta och så... Okej, jag är klar, ja. Herregud. Och så må du hoppa på en hånd som... Han ska snurra på ryggen. Han ska köra snurren. Får se lite moves nu då. Kan du improvisera lite? Visa lite moves först. Ja. Vad kan du för något? Breakdance. Breakdance? Jag dansar rock'n'roll. Nej, breakdance. Lägg dig på ryggen. Ryggen, ja. På tappen. Och data kan jag. Kanske. Ja, och så snurra benen sådär. Ja, du ska springa runt, vet du, man snurrar benen. Då. Så ja. The rag move. Herregud. The rag move. Gud. Rickard, gör sen som du gör då. Sätt ner en hand. Så snurrar du. Sådär. Nu är det ju breakdance. Åh, det är snackigt. Och så släpper du snurra på ryggen efter. Kan du göra muskeln? Nej, visa. Jag kan inte göra det. Det ser vi många gånger så. Ja, testa. Alla gånger. Studsa. Bröstet först. Det är masken. Det är masken. Så är det. Det är som en säl. Som en blå säl. Det är inte säl. Det är masken. Tack. Slikt som buss. Men har vi ett nummer då eller? Vad har vi för nummer då? Börja om. Har du det? Andarmen. It's tricky. Ja. Sen kör den här. Bra, ska ha lite mjuk. Lite mjuka rörelser. Hip hop. Där, en här. Yeah, come on baby. Yeah. You can do it. Snurr. Oj, andra. Där är vi. Snygg! Snygg! Så kör vi freeze move så. Det var masken. Och så tar du den här snurrar du äter ut handen. Masken! Du måste dö på slutet, och där ja. Det var slutet. Men bra, där har vi numret. Kommer du ihåg numret nu? Kör numret igen då.